Då är det klart för start. DV867, DD1, V44 och V33. Handelsbanken i Röviken på Världshockeys 9:e lopp. Klart för start. Då ska vi strax sätta punkt här på Bergsåker. V867 handlar om de 12 ekipagen är samlade bakom startbilen med cirka 100 meter kvar till start. Vi är igång inifrån snabb ut ett Uncertain When. Det laddas där utvändigt också. 4 Kimby Dream som i sin tur håller ut 5 Prediction. Till tät 4 Kimby Dream. Niklas Westerholm fortsätter dock målmedvetet och bestämt framåt via andra spår. Men Thomas Pettersson lika bestämd han. De duellerar om tät här Kimby Dream och Prediction med som tredje ett Uncertain When. Kommer att få en snabb öppning här. 08,1 första 500 dryga varvet till mål nu för 4 Kimby Dream. Snett utvändigt 5 Prediction i rygg på ledaren 1 Uncertain When. 3 på innen 8 Raclette, andra par utvändigt fint placerat 6 Katinka. Sen följer 7 Golden Delicious där i andra spår, har i sin rygg 12 Twinkle Kronos. Längre ner där såg vi också 2 Heartbeat, avslutar andra spår, gör 9 Andre Agassi. Fram på innerspåret 11 Elsa med Russ, eller mellan hästar i alla fall. Notering 1000 meter 11,7, det är fortsatt bra drön i loppet. Bombar undan i tät nummer 4 Kimby Dream. Luckan kommer när han så önskar för Rickard N. Skoglund bakom ett Uncertain When. Som tredje nummer 8 Raclette, längre ner på innern 11 Elsa med Russ. De har fallit tillbaka där i andra spår, förståeligt efter öppningen. Inne för upplopp Kimby Dream vrids ut till attack i andra spår 1 Uncertain When, längre ner 8 Raclette. Kimby Dream leder. Uncertain When försöker längre ut 8 Raclette. 4 Kimby Dream fortfarande grepp mellan nästan Uncertain When längst ut 8 Raclette. 4 eller 8? 4 wire to wire Kimby Dream. Ja, då kommer de tjejerna från stall Thomas Pettersson. Jenny Åsberg har vi här och så väntar vi på Thomas. Ja. Och skörtan heter då, hon vill inte komma fram till mig. Nej, precis. Det är Emily Thomas dotter och hon gör ett jättejobb med hästen. Ja. Gör sådana här fantomlopp rätt vad det är den här vännen. Ja, han är valack. Ja, valack. Ja, han är jätteduktig så här emellanåt. Han är lite osäker och så, men när han sköter sig så är han duktig. Ja, tyckte du att det blev för tuff öppning när du stod där borta? Det är klart att man blir orolig när det går så hiskeligt fort, men han kämpar ju på bra. Grattis dig också. Mm, tackar. Och Thomas, ja, bra tempo hela vägen. Ja, jag körde ju rejält från start och han var lite pigg på det, så då var det väl lika bra att tuffa på. Ja, jag pratade med sambon här och då säger man ibland den här Kimby Dream kan göra en helt fantastiska lopp. Och så var det kväll. Ja, precis. Jag har haft lite på känn på att han skulle göra ett bra lopp idag, så det är roligt när det... När det funkar. Ja, lite utrustningsändring i vagnen till exempel. Var det så? Nej, det var aldrig så. Utan jag tog safe lite så att jag ville ha lite vänsterstång på honom. Så att jag tog en hedlig. Skön seger. Jajamän. Jats Thomas. Tack.